Hello YouTubers, we will open one Lego set, 8201 Classic Mater. Yeah, the box is already smashed. Two poly bags. Let's build it. Hej Mellan. Skål. Tack så mycket. Och en sån. Inte nu. Pappa, den andra. Jag kan han inte ha. Han har bara en. Och han har en pappa. Han har bara en. Oj. Jag sa. Han har en till. Och han ska inte ha den. Han ska inte ha den andra. Ska han inte ha. Ska vi sätta på den eller? Ska vi det? Den andra får lys. Den där. Den som kan lys. Så pappa. Den har vi med problem. Ja, titta pappa, sa jag. Och sen ögonen. Var är ögonen någonstans? Var är de? Var är de?
hörnen. Där är de ju. Pappa, han har skumaktar på hår. Pappa, fot mamma. Jag har fot gott med henne. Dumma mamma får titta på oss med pappa. Ska vi ha en till? Ska vi det, pappa? Den andra också. Ska vi bygga om igen? Ska han ha något där inne? Skulle han det? Mm. Vad då för något? Vad för något? Vad? Så. Now he is built. Är han färdig nu, pappa? Classic Mater. A small build. And, får jag prova köra med han sen, pappa? So, yeah, that's that. And he's cool. I love like how he's a tow truck, but he's damn have only one headlight. Yeah. So here is his back. So, yep, thank you, take care.